Hej och välkommen till En Trea Whisky. Det här är avsnitt 147. Jag heter Jeroen Wolffers och sitter här med Mattias Elofsson. Detta udda avsnitts första hej. Hej Mattias, hur mår du? Hej Jeroen. Ja, men det är ganska bra faktiskt. Jag är lite trött bara. Jag har ju suttit och väntat på att David ska vara klar med sina jävla whiskyprovningar. Ja. Jag får somna i soffan medan jag väntar. Åh. Men nu är jag pigg. Som en lite rufs i håret. Nötlärka. Ja, härligt. Hur är det med dig då, David? Det är bra. Det är lite förvirrat. Jag har beställt en dator idag. Mm. Och den tidigare Macintoshen ligger inbäddad i ris här. Efter att ha provat den. Den klarade av 30 sekunders med påslagen ström. Ja. Jag välte en av mina klassiska halvliterstekoppar på. Stopp. Ja, precis. Jag tänkte just att alla har undrat vilken whisky det var du hällde i den. Ja, nej. Att du det var... Det här var te. Och det var fruktansvärda mängder. Och jag gjorde det för att jag letade efter min plånbok som låg i det här rummet. Så det var helt onödigt att jag gjorde alltihop. Ja, det var ett långt sätt att säga att det är so-so. Nu kommer jag att säga som jag säger till mina barn när de har gjort något dumt. Ångrar du inte nu? Ja. Ja, shit alltså. Ja, man kan alltid ägna sig åt lite siffermagi. Har ni tänkt på att vi är en trea whisky? Och idag så är ju avsnittet ett gross plus en trea. Äntligen! Let it go! Härligt! Vid 288 kommer jag bara vara så här, nu är det två gross! Ja, lätt! Och vid 289 så är det gross plus ett. Ja, kul. Ja. Vad roligt vi ska ha. Ja. Hur är det med dig, Jeroen? Nej, men det är bra, vet du. Jag blev lite lurad och lite stressad iväg här i morse och tog inte med mig regnkläder och sånt där. När jag cyklade iväg tänkte att det skulle snöa lite på eftermiddagen. Trevligt. No, it didn't. Jävla skitväder. Fan. Ja. Horisontellt regn. Bajs. Usch. Ja. Så att jag Köpenhamnsvinter. Ja, jag var lite blöd. Ja, det här vädret idag när vi spelar in är faktiskt kriminellt. Ja. Någon behöver åtalas för att det är på det här sättet. Ja. Erdogan eller Putin håller jag en röst på. Bara, why not? Throw him in, Jay. Ja. Så att, nej, men nu är det bra. Nu har jag torkat upp lite grann igen så att, och fått mig en whisky. Så att det börjar arta sig. Vad har du fått för whisky då? Exakt. Inte Pendrin. Nej, en Glengarry. Glengarry, 12 år. Glengarry. Det kändes adekvat den kväll. Gött. Ja, härligt. Lite sherry och sånt där. Yes, inga problem. Gött. Och tillbaka kakan då, David. Vad dricker du? Jag dricker en Glenburgie. Säg inte te. Jag viftar här med whiskyglaset framför datorn. Glenburgie, 21 år gammal, Gordon McPhail. Yes. Det är faktiskt en sån här som du inte har fått den, tror jag, Jeroen. Och men det är Holländan Edition, en sjua whisky. Så men jag hörde inte vilken whisky var det. Det var Gordon McPhail. Glenburgie, 21 år gammal. Det är så jävligt. Och vad dricker Schneider då? Nojo. Jag dricker finsk rye whisky. Är det Kyrre? Det är en Kyrre Woodsmoke. För du köpte det under vår tripp, ja. Ja, det var lite kvar i en av de här små plastflaskorna som jag köpte på Arlanda. Vi åker till brittiska öarna. Jag vet, jag köper lite finsk whisky. Ja, jag tycker helt rätt. Såklart. Ja. Fråga på det. Verkligen fråga på det. Ja. Roligt. Mm. Yes, vad nice. Hörrni, vi har ett tema ikväll här som jag inte riktigt förstår. Apropå den välförberedda podden. Ja, precis. Men vad står det här? Alltså, är det tema här, whisky Base 2022 Worst Whiskies. Och just det. Ja. Det här kommer bli ett härligt avsnitt där vi får racka ner och klanka ner på saker och ting, tror jag. Alltså... har du letat fram mejlet, Mattias? Nu ska vi se här. This was Whiskey Base 2022. Whiskey Base skickar ut mejl ibland. Det är ju en fantastiskt bra resurs
om det nu mot förmodan skulle vara så att vi har någon enda läsare som inte har varit inne på Whiskeybase. Läsare har vi inte, men lyssnare där. Ja, också. Läsare av show notes, kanske, förhoppningsvis. Ja, ja precis. Underbart, Marcus Kainen skickade meddelande till mig efter det där förresten, när jag hade sagt någonting om att jag hoppas att det är några som kollar. Och så skrev han bara så här: jag har aldrig kollat på någon show note. Så jävla bra. I alla fall, Whiskeybase, det är ju där man letar liksom buteljeringar och kan hitta, ja, den buteljerades 2018 eller den har, och så kan folk sätta poäng och så här. Det är en fantastisk källa till kunskap för buteljerad whisky liksom. En resurs. En resurs, precis. Och de skickade en sån här, vi sammanfattar våra statistics for 2022. 22 962 new whiskies were added to the database. Så att det finns ju en del. Det är extremt populärt med att göra en sån här Spotify Wrapped grej som alltså, de senaste åren. Det är ju helt bisarrt. Men det är ju väldigt roligt, så att why not? Ja, visst. Absolut. Även så här, 111 000 reviews and notes have been written. Och så här, men det som var väldigt roligt, förutom då the lowest rated whiskey in 2022, den mest extrema, lowest of all, det är den klassiska fake japanska Fujikai 10-year-old. Och den fick faktiskt en average score in 2022 på 20,9 poäng. Oj, oj, oj! Fan, det är inte det som har blivit nyfiken faktiskt. Äntligen någon som faktiskt har utnyttjat de här 100 poängen. Alltså under 70 liksom. Ja, faktiskt. För att det som jag tänkte vi kunde resonera lite kring är just hur folk inte nämligen använder de där. Därför att då har de lowest scoring 5 whiskies released in 2022. Mm. För den här Fujikai släpptes inte 2022. Så de tar av alla de här, vad sa de nu då? Vad var det? Liksom 20 000 nya whiskies eller något sånt där. Mm. Då är ju inte alla släppta released in 2022. Men jag menar, det släpps ju en whisky i sekunden ungefär, känns det som. Ja, lite så. Och då har de tagit så här, de whiskies som folk har satt, tillräckligt många har satt poäng på, och sen så ska de då hitta, det här är buteljeringar från 2022, det här är de 5 sämsta. Är ni med nu? Ja, nu är vi med. Ja. Okej, är vi på plats nummer 5 då? Eller går vi bakåt då? Så, absolut. Det är klart. På plats nummer 5 kommer, helt oförtjänt, Johnny Walker Black Label. Va? Ja, det tycker jag är konstigt. Det men faktiskt, det intressanta är, om du tänker att det här är den 5:e sämsta whiskyn som har släppts på hela året, enligt vad folk har satt för betyg. Okay. Den har 78,88 poäng. Ganska höga alltså var, poäng skulle jag vilja säga. Väldigt höga för att vara så pass uttalat usel. Och det är liksom det temat som kommer gå vidare här. Men också just det att den är inte så dålig. Vi har väl en Black Label varsin sån hemma liksom. Den tycker du alltså den är ju extremt välbalanserad. Man har liksom bländat ner det till att det ska kunna passa väldigt, väldigt många. Men jag tycker den är liksom... Det den kanske är inte så spännande för all del. Liksom. Mm. Det är en extremt habil whisky. Jag menar, det finns ju minst 100 whiskys som är släppta 2022 som är enormt mycket sämre, skulle jag säga. Mm. Men här pratar vi, alltså whiskey-based, det är ju nerd of the nerds, liksom. Antagligen som. Det är väl kanske lite koketteri också, vad vet jag. Men konstigt. Exakt. Mm. Sen vet jag inte, vad jag skulle sätta för poäng. Jag tycker den här poängen är ganska vettig, kanske. Runt 80 kanske jag skulle sätta något sånt där. Mm. Men det är ju inget i min bok är inte det ett dåligt betyg, liksom. Men det roliga är hur otroligt höga poäng de får, de här som ska vara så förment jättedåliga. För på 4:e plats då, när de är ytterligare lite sämre, Glenfiddich 12-year-old. Rated 78,5 kan man säga. Också rätt högt. Verkligen, och välkänd whisky liksom. Ja. Och sen kommer någon som jag inte känner till alls, Ondjaba Gravino. Prosit. Know him, he's an asshole. Nej. från Crosspoint Blank. Ja, precis. Nej, inte hört talas om. Nej, aldrig hört talas om. Men då säger 76,9. Mm.
också högt liksom. Och nu ska vi alltså ha den näst sämsta buteljeringen efter vad folk har satt för poäng i Whiskey Base 2022. Mm-hmm. Jura 10-year-old. Mm. Fniss. Ja. 76,6. Alldeles för högt. Ja, det är nog beredd att säga. Men det mest crazy av allt, och nu menar inte jag just för själva whiskyn, för den har jag aldrig provat, men bara just poängen så här. The Singleton of Dufftown Malt Masters Selection ska vara den lowest scoring whiskyn som släpptes 2022, av all whisky som släpptes 2022. Det här är den som har fått lägst poäng. Rated alltså, 75,7 poäng. Det är inte lågt. Nej, det är inte särskilt lågt, eller hur? Alltså, det är en skala som går från 0 till 100. Mm. Får man 75, det är ju så motsvarande en 4 i betyg. Ja, way above average. Vi som hade 1, 2, 3, 4 när vi gick i skolan. Visst, det var 5-grejen, ja. Ja, just det. Ja. Mm. Visst. Det är ju jättebra. Ja, men det är jättebra. I min bok. Ja. Men hur många har hur många krävdes för att man skulle bli betygsatt, tänkte jag säga. Det här, alltså jag, tror att de har det står inte i, vi ska se här. Det finns säkert, released in 2022. Men many bottles out there will score a lot less. These didn't make it onto the list. That is because there were not enough brave souls to try them. Så att de gör en sån här okej. Det måste liksom vara ett visst antal som har lämnat röster på. Så att det är klart att det finns några horribla whiskys liksom. Men just det här, att vad de nu har satt för gräns då, hur många som måste ha provat, det står ju inte riktigt. Men nej. Det är ju helt bizarrt att den sämsta skulle ha 75 poäng. Ja, det är faktiskt helt bizarrt. Då är den här 100-poängsskalan liksom bara skogstokig. Ja, men det är ju helt bizarrt allt faktiskt. Ja. Det är det du alltid har sagt. Ja. Nej, men jag hävdar med en dåres envishet att den jävla skalan är helt förkastlig. För att du kan ju inte ha något som är fullständigt uruselt som är ändå på mer än liksom den övre halvan. Nej, men visst är det ju... Är det uruselt, men då ska du ha 5 poäng om det är en 100-poängsskala. Ja, men det är... Det får ju typ om det inte ingenting. Är som de där på Hollywood, så att de första 70 poängen är bara för att de tillverkas i Skottland typ. Ja, men precis. Och om det skulle vara så, då är ju 75 liksom, då har man bara fått 5 poäng. Då är det dåligt. Ja, då kan jag förstå det. Men också, då är nere på dina 5 pinnar. Scotchwhiskey.com, när de körde, de körde ju med you get 50 just for showing up. Just det. Så 50 var det lägsta betyget man kunde få. Gör du en 50-gradig skala istället? Ja, eller hur? Precis. Vad fan? Börja på... jag blir så trött. Men nu då är ju... Jag traskar vidare här. Jag tycker att det här är lite roligt eftersom vi har ett sånt avsnitt där vi ska dissa lite mera. Vi fick ju nämligen lite feedback här från Kantarell-skeptiken Joakim Storm. Just det. Kantarell-skeptiken. Ja, just det. Ja. Nu minns jag. Vadå Kantarell-skeptiken? Ja, men han var det inte så att han upptäckte Kantarell i någon whisky-doften, tror jag. Ja, just det. Och tyckte de var riktigt god och maffig. Och sen så kom han till punkten att han gillar inte kantareller. Vilket just i för sig... I sig är fel, men ja, ändå, det är fel. Det går lite roligt. Ja. Men denna gång har han skrivit så här. Hej på er goa gubbs. Hej själv, Joakim. Denna är först och främst till Mattias. Vilken är den fulaste whiskyflaskan på marknaden? Jag tycker att det är tid att detta koras. Ven är ju självklar, men en topp 3 kanske. Ja, han har lyssnat förut. Jag kan ge ett förslag. Lagsflaskor. Jag tycker de är ohemult fula. Tack för en skitgrym podd med vänliga hälsningar. Joakim Storm. Ja. Och nu kommer den. Vi har hela listan. Hela listan. Underbart. Nej, det här är ju verkligen högst subjektivt. Och jag har suttit här och kollat. Jag tänkte att jag måste ju avgränsa det på något vis. Jag gick in på Systembolaget faktiskt och kollade liksom sånt som finns, mer eller mindre finns i ordinarie sortiment, så att Greta och Peter kan få tag på det. Och sen tog jag inte med några bourbon. Nej, okej. För att då hade ju Blantons hamnat jättehögt upp.
Jaha. Det är med specialkorkarna där med små djur och... Ja, det är små djur på kapsylen och den ser ut med en jävla parfymflaska. Jag vet fan vad de håller på med. Du kommer väcka så många, alltså jag vet att många gillar den där. Just det, nu ser kan de göra, den är säkert jättegod, men den är skitful. Ja, jag menar att många gillar själva designen, det är just därför. Ja, men de har fel, det är som de som säger att de inte tycker om kantarell, det är bara... Det är fel. Det är fel. Ja, Mattias har börjat svinga nu, han värmer upp. Ja, som fan. Jag vet inte, ska jag gå direkt på... Han vill ju ha en topp tre där då, på de fulaste. Ja, för jag har några sådana här runner-ups. Ska jag ta dem först? Ja, ska det är roligt. Efter? Jag har några runner-ups. Och en som kommer bli en intressant diskussion här, om David har koll på det här. Det är nämligen en, håll i nu, Swedish Single Malt Whisky som heter Traukiol. Ja. Vad är det? Traukiol. Är inte det Nordmarken? Tror jag. Jag är inne och kikar på den faktiskt. Jo, Nordmarkens stämmer. Nordmarkens destilleri. Ja, gjorde inte de... jag tror inte att deras eget destilleri var riktigt igång än 2015. Men det är de som har destillerat... Jag får säga, don't quote me on this. I en podd som sänds ut till alla. Ja, trycka till. Jag för mig att de inte hade dragit igång det egna destilleriet än 2015. Men det är de som har destillerat någonstans efter sitt recept. Men tyckte inte att det var en snygg flarra. Nej, den är passabel kan man väl säga. Men den var inte skitfin. Så var det en finsk här som heter Mute Man. Tänker du sätta den poäng på 100-gradiga skalan? Ja, den får... Jag använder inte sådana skalor. Här är bara fult och inte fult. Okej. Två poängsskala. Jaha. Har väl på. Noll eller ett. Kok eller brygg. Ja, men det är en finsk som inte var skitsnygg heller som heter Mute Man. Jaha. Med någon jävla tomte på, eller vad fan det är. Någon gubbe där. Mute Man? Någon finsk? Ja, eller Muteman. Ja, Muteman. Jaha, okej. Ja, just det. Där är någon gubbe i någon slags plommonstopp. Och gemensamt med den här Traukiol och den Muteman, de har liksom så här kantiga flaskor. Den är liksom rak och sen är den helt rakt avskuren och sen är den hellpip. Det är inte snyggt. Sen har vi riktigt horribel. Den är nästan i sin egen tävling. Det är en kinesisk whisky som heter Kweichou. Vad heter den? Kweichou. K-W-E-I show. K-W-E-I-C-H-O-W. Okej, det här jag måste ju slå det den. Det ser ut som en flaska 556 ungefär. Det här som man använder för att lossa skruvar med. Så här är vit med en röd svart etikett med en massa kinesiska tecken på sig. Det ser verkligen ut som någonting så här. Ja, men det här använder jag för att liksom ta bort rost från motorn. Roligt, så den var liksom lite så här. Det ser ut som en plastflaska. Ja, det gör det faktiskt. Också, det där, ja. Sen nämnde ju, vad hette svampmannen här nu? Han hette Joakim. Han nämnde ju att han tyckte inte om lagg. Där håller jag inte riktigt med. Jag tycker att den är rätt okej faktiskt. Sen hade jag några fler runners-up. Jura, Glenmorangie... mer form upp på flaskan där och djur har en jätteful logga. Mm-hmm. Du gillar inte Glenmorangie alltså? Nej, jag tycker att den är lite så här, jag vet inte vad. Nej, den talar inte till mig. Okej. Sen har jag skrivit här att Port Charlotte med kommentaren, är det motorolja? Nej, men den är ju skitsnygg. Nej. Ja, jag den älskar den där Port Charlotte. Det är färgade flaskor. Flaskor ska man ska se in vad det är i. Ja, du menar att du inte ser motoroljan ordentligt? Ja, nej, jag tycker det ser ut som så här. Kan vara här. Ja, just det. Jag tycker de där är skitsnygga, vad roligt. Ja, ja. Så den hade jag med. Sen har vi våran pet peeve här. The Glenallachy. Det är mest för det där jävla typsnittet. Alltså. Det är borderline Comic Sans på det där typsnittet. Ja, det är det fall. Så, ja, det är inte Papyrus. Det ser nästan ut. Nej, det är något liknande. Nej, det är bara att hålla med. Ja, och också någonting med själva typsnitt och liksom design av etiketten. Så är det så Amrut. Det ser ut som något...
ett så här billig knock-off-kopia på någonting. Okay. Amrothuset. Jaha, det var roligt. Det tycker jag inte. Jag ja, okej. Okay. Ja, ja. Ja, all right. Sen har jag skrivit det här Big Pete. Kommentaren är bara nej, har jag sagt. Alltså, den där jävla tomten som ser ut som han åker på spö. Ja, just det. Just det. Ja. Han är väldigt bestämd, Schneidern, på vad som är rätt och fel här. Ja, ja. Så är det. Det är... Highland Park, allt de har gett ut. Men nu är det... Och det är liksom... Jag har bortsett från alla deras så här balsaträ-grejer som de har runt flaskorna. Så här. Jag har bara kollat på flaskorna här nu. Och okej. Det var så här, det här vikingavurmet för folk som gillar Hammerfall, jag vet inte. är det mer Hammerfall än whisky du tänker på egentligen? Svara ärligt. Ja. Men nu kommer vi till de i mitt tycke, tre fulaste flaskorna. Oh, på plats nummer tre, då har vi alltså Brookladdy. Octomore 9.1. Nu blir det en svart, lång, smal historia som är liksom smalare i botten och smalare och vidgar ut lite på mitten och smalar av uppåt och återigen så här, rakt skuren med en hellpip. Alltså det ser ut som en handgranat från andra världskriget, jag vet inte. Jag vill bara hoppa in här en snabbis och säga att vill ni skicka hatmejl så är Mattias privata mejl. Jag vet hur många som tycker, jag tycker de där är ganska coola, fast jag är inte så förtjust i Octomore bara. Nej. För att men du har en mycket mer bestämd, jag uppfattar dig som mycket mer konservativ i hur det ska se ut. Ja, Mattias, vad är det? Det ska vara en whiskyflaska. Ja, men det ska vara synas att det är whisky. Ja, just det, du är liksom precis. Ja, det ska bli så där, jag erkänner det, jag är extremt konservativ när det gäller sånt. Ja. Okej, on to number two. Plats nummer två. Där har vi Bergslagen. Allt det de ger ut. Men framförallt etiketterna på deras specialgrejer. De här med Fenris, Ulvar och allt vad fan mög det är. Jaha, de. Men de har också så här... Alltså, de har samma typ av flaska som de här Traukiol och Muterman. Alltså, korta, raka, rak kant, hellpip. Och sen är det den jävla armborstet eller pilbågen de har i sin logga. Det är, nej. Det är inte snyggt. Okej. Okay. Ja. Och nu ska det bli så intressant att se. Blir det verkligen? Ja, det behöver ni fråga. Det är verkligen så. Jag har spirit och ven. Det finns inget fulare. Men vad roligt. Oh, jag hade hoppats att vi skulle få någonting nytt. Nej, men det går inte att göra något fulare än dem. Men du, eller det går Mattias, säkert, men det är ingen som vågar prova. Nu har du gjort en stor utredning, men det som chockar mig här, det är att en sån konservativ, bakåtsträvande vänsterpolitisk människa som du... Naja, tog skruv. Inte har fastnat för Waterford. Det är också, jag tycker de ser coola ut. Men de är ju knallblå, liksom. Knallblått, det är liksom, det kan vara vodka eller gin. Du visste vad du gjorde, David. Du slängde in ett vedträ där i brasan bara. ja, verkligen. En sur björkbit. Ja, vad roligt. Jag tycker framförallt av den där tycker jag Port Charlotte tycker jag är direkt snygg liksom. Mm-hmm. Och då fattar jag mer själva branding grejen att de ser lite balla ut och ser annorlunda. De brukar lära dig flaskor, de är helt okej till. Fast även de kör ju med färgade flaskor och det är bara så, nej, man ska ju kunna se att det är whisky i liksom. Mm. Okej. Okay. Mm-hmm. Det kan ju vara New Maker de flaskorna var. Och det är gott, det vet ju alla. Nej. Ja, men så där har ni det. Topp tre. Fulaste flaskor. Alltså. Officiellt. Ja, officiellt. Jag säger som i första säsongen av Mandalorian. I have spoken. Ja. Ja, okej. Ja, tack. Vad härligt med en jag tycker också fascinerande. Vad otroligt dåliga tydligen Sverige är på design enligt Mattias. Är det här att han egentligen bara försöker ragga jobb genom att dissa vad de gör?
Alltså, vi har Traukiol som är svensk, vi har Bergslagens destilleri som är svensk och vi har Spirit of Vienne som är svensk. Det är väldigt mycket svenskt på den här lilla listan av grejer som nämns. Men då kan jag motsäga dig där, att, för det är många svenska destillerier, eller andra svenska destillerier som gör jättefina, både flaskor och etiketter. Så att det är inte, man ska inte dra alla över en kammare. Nej, för att historiskt är Sverige alltså, en hyfsad nation av design. Vad sa du, Jeroen? Historiskt är ju Sverige en ganska hyfsad designnation. Så ja, precis. Och det är ju ganska förvånande då att det släpps igenom sånt ohemult. Vidrigt fult. Och det är inte så att jag sitter och raggar jobb här. Men om det är någon som känner att de blir ibland, då gör jag det gratis. Fan, ta med. Nej, men det säg nu ingenting som du ångrar. Det här sättet att ragga jobb som är så här, fan ni är verkligen skitdåliga. Men jag kan, jag kan göra det. Är ju bara rasa in jobbet. I can ease the pain. Jag vet inte riktigt hur du tycker, Jeroen, men jag tycker ju just de här Bergslagen, jag har inte tänkt på själva loggan så, men just de här serierna, jag gillar ju när man tar ut svängarna lite, så man gör de här troll och gast och allt vad de heter, de här som du tycker är horribla då, Mattias. Jag tycker ju att det är ganska kul. Det ser ju inte ut som traditionella whiskybuteljeringar. Och de är ganska så här, tänker jag, med flit lite skrikkitschiga. Jag tycker det är skithäftigt för min del. För att det är så här, men här är några som vågar göra något lite annorlunda. Utanför ramarna. Men, och jag förstår ju tanken bakom också. För att de har ju liksom, nu ska vi göra en serie som bygger på nordiska väsen. Det är klart, det måste ju vara en illustration som visar det och som hör ihop med namn. Precis. Så här. Men det är inte snyggt. Precis. Jag tycker också att det kan vara kul. Det kan vara roligt och så här, snyggt, det vet fan. Men lite kul. Men har ni sett deras andra sprit? Jag ger exemplet Golden Potato. Ja. Sug på den. Oj, nu måste jag googla. Den. Swedish Oak Age Potato Spirit. Och sen är det en guldfolierad potatis på bara. Ja, just det. Ja, det är ju humor faktiskt. Tycker jag är roligt. Ja. Men i övrigt så har jag också blivit kanske lite mindre aggressiv mot fula flaskor och så vidare. Jag kan förbluffas. Du fula. Ja, jag kan förbluffas och äcklas lite lätt. Ja, men, det är klart. Alltså, jag överdriver ju såklart. Eftersom jag får en sån här uppgift, då måste man ju ta den på fullast allvar. Absolut. Verkligen. Alltså, ska det sågas liksom. Ja. Inga jävla 75 poäng. Johan Kronoman on your ass. Underbara Johan Kronoman. Ja. Mattias, botten 3. Ja. Låt hatmailen komma. Ja. Underbart. Veckans ord i gammal skön tradition. Det är inte ett ord, utan två. Maha! Och den här gången är inte David speciellt förvånad, eftersom det var han själv som föreslog veckans ord. Exakt, det är lika bra att vara öppen med den biten. Ja, här behöver du inte ha någon klocka, Jeroen. Det är på destilleriet. Jo. Han kommer själv med det här, vet du. Då, ja. Du får 2 minuter och 52 sekunder om cooling pond. Ja, alltså... Ja, jag... han har längtat efter detta. Nej, men det är ju roligt. Så här. Det är ungefär som när jag sa, kan inte jag få prata om den här Gartlock Distillery? Liksom? Alltså när jag har hittat någonting. Det är inte jättevanligt. Jag måste bara avbryta och säga, Jeroen, nästa gång David säger så här, kan inte jag få prata om... Så säger vi bara så här, nej David, nej, du får inte. Cooling pond. Spännande. Nu så här, alltså det är inte jättevanligt att jag stöter på saker inom whisky som jag är så här, det här vet jag inte vad det är alls. Jag börjar ha koll på det mesta här nu, så är det mer så här förfining och detaljer som man så här... Snart börjar bli tråkigt aldrig... och David kommer att fortsätta med mescal. Tack. Exakt. Men då är det så här att jag läste någonting om så här cooling pond och bara okej, det där måste jag ju kolla upp vad det är. Och då finns det ibland i närheten av destillerier ett vatten som ser ut ungefär som en kärn. Det är tillräckligt, alltså pond blir ju nästan som en damm på svenska, men en damm, då tänker man sig något jättestort. Ja.
Och då tänkte jag på samma, fan det där känner jag igen. Från Linkwood har en damm till exempel, och nya Dalmunnak och Arna Mörsjön och så här. Att det är på foton på destillerier ibland finns ett litet vatten. Som man nästan skulle kunna tro så här, det där har ju ni bara anlagt för att det ska bli snygga foton. Jag hade inte fattat att det liksom hade en funktion, den där. Så man anlägger en damm. Om man har det läget att du tar ju, säg, kallt vatten från en flod. Och så köttar du in det i dina kondensorer som processvatten. Just det. Vi tänker ofta på man ska kondensera. Då säger man så här, ja, det kommer spritånger. Den ska det kylas ner och bli flytande form. Och sen så kommer det till spritskåpet. Just det. Ni är med på. Ja, och det man inte kanske tänker på när man säger det. Det är så här, men vattnet blir ju varmt. Alltså om du köttar in varmt, alltså kallt vatten i kondensorerna som är till för att ångan ska bli till vätska, då kommer det där vattnet bli varmt. Ja, just det. Precis. Förstås. Och numera är det många destillerier som då tar det där vattnet och typ värmer upp visitor center med. Ja, just det. Se till då, men det är ju håller besökarna nu, på halster liksom. Ja, men det är ju så att senaste 15 åren någonting man börjar tänka ordentligt på den typen av. Visst. Så då är det många som har haft så här, ja, men ni kan inte bara hälla ut det där vattnet tillbaks in i floden. För det är för varmt nu. Ja, just det. Just ni kan inte liksom, det där blir miljöproblem liksom. Ni måste kyla ner vattnet. Bara, aha, hur gör vi det då? Jo, vi anlägger en liten kärn. Just där det. Vi sputtar ut vattnet på toppen. Och sen så kyls det ner av atmosfären och sjunker ner. Och sen kan man antingen då säga, nu är det nog, nu kan man dra ut i floden igen. Eller så kan man då bara ta samma vatten igen och köra in i kondensorerna. Och så får man som en loop. Just det, just där det. Där man kör runt samma vatten liksom. Ah, ja. Men då brukar man ha ett cooling tower, och det är ju en lite annan grej då. Men så de här, när man ser de här små kärnorna som man tänker, fan vad snyggt, vilka snygga foton. Den lilla japanska trädgården framför det. Bild. Ja, exakt. Då är det så här, nej, det är gjort för att man inte får hälla ut processvattnet, för det är för hett. Jaha. Liksom. Cool. Tyckte jag var kul. Cool. Kul. Ingpong. Ni bara, cool. Ingpong. Nej, men intressant, absolut. Det är roligt att du sa att det var som en kärn, eller som vi skulle sagt i Borås. Ett kärn. Nej. Det går inte. Jag vet. Vad i hela helskotta. Det är faktiskt min fråga till lyssnarna av detta avsnitt. Hur många som, vad ni tänker på när ni hör ordet kärn. För jag har mött flera svenskar som har varit så här, vadå kärn? Ja, som en liten mindre sjö typ inne i skogen. Det kan vara nästan som en pöl bara, men jätteliten. Nej, jag har aldrig hört. Man bara, okej. Okay. Ja. Blommonstop då? Att ordet verkar typ ha dött. Ja, eller hur? Ämbar? Någon? Precis. Ja, exakt. Bra. Ja, men hör av er om ni vet vad kärn är. Eller om ni inte vet vad det är. Så får ni säga tuppen ja. Kan vi smäda er? Det blir ju kul. Skicka in era egna bilder på Cooling Ponds också. Det vore väl roligt. Det är ju vara jättemånga som har tagit bilder på det. Ett vykort. 40-50 kommentarer när vi lägger upp det här. Bara, här är Cooling Pond. Här kommer mitt vykort av min Cooling Pond som jag har i tre gånger. Exakt. Bara David skulle ha det. Veckans destilleri. Äntligen är det dags. Kungligt och fint. Ja, eller? Nu kan du få ta fram tidtagaruret. Ska nollställa? Ja, okej. Okay. Ja. David, du ska få prata i 3 minuter om ett destilleri som jag har druckit ganska många i den här podden. Och det är Royal Lochnagar. Fan, jag tror att du kan Royal Lochnagar bättre än jag då. I termer av hur det doftar och smakar. Jag men är det skulle... Nej, det... Han såg till det. Var länge sedan. Precis, var länge sedan. Royal Lochnagar är orökigt och som jag minns det ganska så här småtråkigt. Alltså, väldigt, väldigt snällt. Så. Ja, det är det. Ja, får man säga till. Jag tror inte det är Spacehead. Jag tror att det här är Highland någonstans. Men däremot är jag kan... Nära Aberdeen. Aha, okej, okay, så Aberdeen, då är det ju öster om Speyside alltså. Alltså det är en sån här konstig del av Skottland där det förut fanns massor destillerier. Det är jag tror det i alla fall, för att jag fick en flaska av min kompis som bodde i Aberdeen. Så att... Nej, men det är absolut fullt möjligt. Det är en märkligt märkligt ont om destillerier där. I alla fall,
med de här Royal så finns det alltid någon story om hur de fick sitt Royal. Och det är alltid så här, typ någon kung var där och sa hej hej. Och sen var det så här, och då var det godkänt av, för då tyckte kungen det här var skitgott. Man bara, jag tror att det här är inte 1824 destilleri utan någonstans. Ja, det är 1800-tals destilleri i alla fall. Det jag däremot vet bombsäkert är att det är jättelitet. Det ska fortsatt vara jättelitet också. Mm-hmm. Vilket är märkligt, för det där är ju ett Diageo destilleri och ges ut också som singelmalt. Så det är så, jag menar, det är ju klart under 1 miljon liter ren sprit per år. 500 000. Fan, du har full sitter med 500 000 liter per... Jag sitter med Malt Whiskey Yearbook. Det är ju alltså ungefär box, alltså High Coast-storlek. Så High Coast är ju jättestora för att vara Sverige. Men de skulle ju vara i Skottland, liksom. Mm. Just det. Okay. Och sen så är det, trots att det är en ganska lätt stil då, så har de wormtubs. Så det är ett sånt där wormtubs-destilleri som inte, tycker jag, alls doftar och smakar sådär köttigt och kraftigt, liksom. Nej. Hmm. Men Diageo, litet, alltså 500 000 liter för ett destilleri som Diageo äger, det är helt förbluffande. Mm. Mm. Okay. Det måste ju vara det minsta destilleriet de har. Ja, men kanske det. Men du, hur är det egentligen med den här Royal-historia? Det finns väl bara dem och Brackla, vad som heter Royal? Royal, finns det flera? Royal Brackla, och sen fanns det väl ett som lades ner också som heter Royal Crusty Man. Finns det inte Royal Brackla, Royal Loch Lager, Royal... Ja, nu trycker det dig. Det där kommer att irritera mig. Jag plockar fram boken här igen. Ja, tack. Bra. Och Royal Oak finns det ett som heter. Oak? Ja, men det är inte Skottland. Nej, det är inte Skottland. Om det inte... Alltså, är det Skottland så är det bara Brackla och Loch Nagar. Ja. Okej, okay, ja, det får man Royal. Inte fanns någon till. Jag vet en som kommer springa till sitt manus sen och bara, vad i hela? Ja. Var det inte något som... Nedlagt 1895, vad fan? Ja, precis. Det fanns ett destilleri i 6 veckor i Aberdeen som... Just det, precis. Som kallade sig för Royal Basnack. Ja, jag visste det. Jag visste att du skulle veta det. Oh, typiskt. Kaffloffenschock, får inte de Royal? Ja, just det. Royal Kaffloffenschock. I Tyskland. Det vore ju jätteroligt att släppa som namn på en whisky. Man har någon så här privatfat på High Coast eller något. Och så bara kallar man whiskyn för Royal Kaffloffenschock. Yep. Ja, det är taget. Spoila inte det. Nej. Nej, men hörni, med detta kungliga, vi sätter ett kungligt avslut här helt enkelt med på avsnitt 147 och berättar att på entreawhiskey.se/147 så kan ni läsa mer om det vi har gaggat om. Och kartlänk till Royal Loch Nagar också, trots att det är så litet. Trots Facebook, att det är litet så bjuder vi på en kartlänk. Vi bjuder på det. Jag tycker vi gör det. Vi är storsinta idag. På facebook.com/entreawhiskey så hittar du oss också och kan komma i kontakt med oss och mejla på hej@entreawhiskey.se. Det tycker vi är så trevligt när ni hör av er. Och det gör ni ju, det är fantastiskt. Absolut. Underbart. Yeah. Underbart. Ja, men David och Mattias, vi ses om en vecka igen. Det gör vi. Och det är så de vill eller inte. Läsarna. Syns hörni. Ha det bra. Tja. Hej.